Så. Ny dag, vi är ute i Tillberga. Cyklar, de har fått en pytteliten skatepark. Det är typ en mil utanför Västerås bara. Allting var skitlitet, men de hade jättesoft Apple Rail som vi tänkte försöka göra något kul på. Först vill jag gratulera Deaflife till vinsten i Stadens Kungar. Sjukt bra video, sjukt bra åkning. Så nästa år blir det Malmö. Jag hoppas att vi ses då. Jespers skor har gått sönder, Jonathan har punktering, Adam ont i handen. Vissa handen. Robin är den där som är bra. Jag... Jävlös. Jag är hel. Vi syns. Ja. Nästa gång. Hörs.